Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Vad säger du om säsongen så här långt? Ja, vi är inte jättenöjda med antalet poäng. Det kan jag ju säga på en gång. Så att, vi är väl ganska missnöjda. Du blev presenterad i början på mars här och det har gått snart 3 månader här. Vad säger du om din tid i klubben? Jag har faktiskt varit här i 7 veckor, men det har varit väldigt intensivt. Det har varit många möten, många nya människor att träffa och sådär. Men jag ser ju fortfarande på samma sätt som jag gjorde då att det finns enorm potential i den här föreningen och det här kan bli riktigt, riktigt bra. Därför är det lite extra tråkigt att det går, att vi kämpar med poängen nu så här i början, men det är nu det. Du är lite övergripande då när du är vd och så. Va? Det här med A-laget, hur mycket har du pratat med Albert till exempel, Benjak som är tränare? Hur går diskussionerna? Jag pratar med Albert varje dag. Och eftersom han sitter på samma ställe så han bollar saker med mig och ja, så där jag försöker stötta så gott det går. Men det är ändå trots allt han som tar ut lag och sådär. Så vi pratar så vidare rätt ofta. Ni tappar ju Bertilsson där, men det kan ju inte bara hänga på Bertilsson. Nej, det ska du inte göra. Det är naturligtvis ett väldigt stort avbräck, det är det ju. Självklart, men nej, utan det är 24 spelare i den här truppen, så alla måste bidra med sitt. En del, man vill ju gärna ta lag som fungerar, man har samma spelare hela tiden, kanske byter på några ställen, och det har ni gjort här också, men jag är lite överraskad att det inte händer mer när det inte går bättre. Ja, jo, det är precis vad det man vill när man gör lite byten och sådär, men det är väl mer en Albert-fråga kanske, men vi har ju hoppats match efter match. Det såg ju ganska bra ut mot Hammarby i onsdags. Och då kändes det som att det här är starten på en vändning. Nu var det inte lika bra, långt ifrån lika bra i helgen senast mot Umeå här. Men ja, vi får kämpa på helt enkelt. Det här är ju en hockeystad av vart och fotbollen har kämpat jämt. Är det någonting du känner också? Eller att, ja... Ja, men det är klart att jag hör ju mycket talas om hockey. Jag kommer ju från en stad där hockeyn är visserligen populär, men det är liksom inte i närheten av fotbollen. Så det är lite ovant för mig att hockeyn kommer på tal hela tiden. Men samtidigt så märks det ju på både på... Ja, vi har haft rätt mycket folk på matcherna, vi har... rätt mycket företag som är inne nu och tycker det här är intressant och spännande. Och det är många som har synpunkter och tycker att vi inte är så nöjda med resultatet. Så det betyder ju att det finns ett stort engagemang. Och det är jättekul. Det känns ju som att när det gäller sponsorbiten och allting. Och ni presenterar ju spelare och ni presenterar dig bland annat och tränare och allting. Men det är den sportsliga sidan som inte hänger med nu. Ja, men det är sant. Det går ju inte att säga något annat. Vi har spelat 9 matcher och har 8 poäng. Så det är ju alldeles för lite. Så där i det korta perspektivet måste vi ju få en ändring där och få den här skutan att vända. Så vi plockar fler poäng, men i långa perspektivet så är ju målsättningen att göra Karlstad fotboll till ett elitlag, det ligger ju kvar. Det förändras ju inte av det här, men det är under längre sikt, på längre sikt. Det är lite läge att titta neråt nu istället för uppåt, håller ni med att man är så nära botten då? Det är ju ett mål som skiljer bara. Ja. Så en sist här, hur ser du på det där korta perspektivet då? Jo, men det är helt rätt som du säger. Det går ju inte att titta uppåt nu. Det vore ju korkat att titta uppåt. Det är 16 poäng upp till de som leder Dalkurd. Så det kan vi inte göra. Vi måste ju ta oss ur botten här. Nu har vi en chans mot Sylvia på lördag som jag har 1 poäng mer än oss. Så det är en riktig 6-poängsmatch och... Så den, kan vi vinna den så är vi helt plötsligt lite med igen. Ni bjuder ju på alldeles för många mål. Jag såg bland annat ett mål jag fick på Twitter här som jag fick se från helgen. Så var det gör ont i ett kallt hjärta. Ja, jag håller med. Det gör ont i alla hjärtan som ser sådana misstag. Men ja, det är inte det första. Förhoppningsvis är det sista, men det har varit några sådana i år.
tyvärr. Det går ju på hela tiden här nu, 6-8 matcher. Innan det blir sommaruppehåll och det blir ett break och det kanske blir ett fönster som öppnar. Hur tänker du? Jo, men vi håller på och vrider och vänder på allt nu för att se vad vi kan göra för att hjälpa spelare och tränare och ja, förbättra förutsättningarna helt enkelt. Och det är klart, kommer vi in i ett transferfönster i sommar och det är väl, vi får väl se hur det ser ut då. Det är ju några matcher kvar som du säger, men det är väl inte helt otroligt att det kommer hända saker i truppen till sommaren. Om vi tittar bakifrån i laget, mållagssidan, Mattias Karlsson har gjort en hel del räddningar, men det blir ju en del insläppta också. Men han har ändå varit ganska stabil, så han har nog gjort sitt, kan man väl säga, på det bästa sättet. Håller med där, fyrbakslinjen har inte gjort sitt bästa, eller har säkert gjort sitt bästa, men det har inte funkat riktigt där. Nej, Albert har ju haft lite problem med att välja framförallt mittbacksalternativen och kanske även högerback, men Jakob till vänster har ju spelat hela tiden. Men det har ju varit lite trevande sådär och en hel del enkla insläppta mål. Det är inte bara backlinjens fel, utan hela laget försvarar ju när man inte har bollen. Bekiri Belander bland annat i mitten där också. Det ska ju det som ska vara liksom centrallinje riktigt. Belander startade ju som mittback och har sedan spelat på mittfältet. Där ser man ju att han hör hemma. Agon är ju skadad nu och är borta ett tag. Så det har varit lite förändringar sådär och Albert haft lite svårt att hitta rätt, tror jag, i startuppställningen. Lite tufft för dem, Bekiri och Belander, som har spelat i KBK rätt så länge och varit med på den här resan. Det var ett tag sedan de var med när det var flyt. Ja, men, det är bra, bra pojkar, så de får vara med på den här vänder också. Så det tror jag. Men jag vet inte hur länge Agon blir borta, men det är väl en 5-6 veckor kanske. Forwardsidan, där har ni Björndal som är en killer där och det behövs mer i den annan också. Ja, det behövs något komplement till honom och det har ju testats lite olika varianter, men det är väl inget som riktigt har funkat jättebra förutom Björndal själv då. Men nu var jag en avstängd match och då ser man ju att det blir lite svårt att fylla hans skor. Det blir de här 7-8 matcherna här då, och sen så blir det ett fönster och det är det första ni har framför er. Precis, så får vi se. Det är inte så enkelt i Sverige att hitta bra alternativ eftersom de flesta har kontrakt, men ja, vi får se. Det är inte omöjligt att det kan hända någonting. Du har sportchef i Hammarby, Jesper Johansson, där går av efter 6 år. Vad tänker du om det? Ja, nej, inte mer än att jag förstår. Jag vet ju inte på vilka orsaker, men det är slitsamt. Det är väldigt, väldigt jobbigt och en utsatt position, så att jag förstår verkligen att han inte orkar längre. Men det blir ju stort fotboll, det är ju viktigt här också för väldigt, väldigt många. Absolut, och jag har jobbat i Hammarby, men det här är lika roligt. Det här är faktiskt lika roligt. Det är bara på lite ett annorlunda sätt och lite mindre på många sätt, men det är lika roligt. Och bollen är rund. Ja, det är den även i Karlstad. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.